Så, förlåt mig. Där hade vi alla spots. Och så kopierar vi dem in i en ny random. Går in där, trycker vi och så kör vi två först. En, två. Tar vi en timestamp. Klistrar in den där. Och tredje, lycka till. Three times. Kopierar vi. Klistrar in där. Så ser det ut, mina vänner. På Masterpieces.